Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabbast från början är nummer 3 Yoda T Dream med 5 Wonderboy utvändigt. Sedan är det 2 Don Crow och 4 Eddie Nobel. Galopper för 1 Fartkloster och 10 Dream Bore. 3 Yoda T Dream, 5 Wonderboy där framme, följda av nummer 2 Don Crow. Samtidigt tar då 5 Wonderboy över ledningen. Där bakom finns då 3 Yoda T Dream, 3 häst 2 Don Crow, i andras på sedan 4 Eddie Nobel. Därefter följer invändigt 6 Olympic Dansör, i andras på 12 Go For It. Första 500 metern öppnades efter en 12,3. 5 Wonderboy leder med 4 Eddie Nobel snett på utsidan. I andra par är det 3 Yoda T Dream och nummer 12 Go For It. Invändigt i tredje par sedan nummer 2 Don Crow. Har utvändigt nummer 11 The Jank. Sedan är det invändigt nummer 6 Olympic Dansör. Har utvändigt nummer 1 Fartkloster. Och så avslutar nummer 9 Avena Rocksteady. 14,5. På slutvarvet 5 Wonderboy, 4 Eddie Nobel, före 3 Yoda T Dream, 12 Go For It. Tredje par 11 Don Crow och nummer 11 The Yankee. Sedan i fjärde par 6 Olympic Dansör och 1 Fartkloster, och så avslutar nummer 9 Avena Rocksteady. Galopp för nummer 6 Olympic Dansör. Samtidigt ges hästarna ut på sista bortre långsidan. Med nummer 5 Wonderboy halva längden före 4 Eddie Nobel, följd av nummer 3 Yoda T Dream och 12 Go For It. 4 Eddie Nobel sätter håll press nu på ledande nummer 5 Wonderboy, öppnar upp någon längd till 3 Yoda T Dream, 12 Go For It. Sedan följer också 2 Don Crow och nummer 11 The Yankee. Nummer 5 Wonderboy längden före 4 Eddie Nobel, tredje häst är nummer 3 Yoda T Dream. Tredje spår angriper nummer 11 The Yankee. 5 Wonderboy rycker undan och skaffar sig några längders ledning. Det blir galopp för nummer 4 Eddie Nobel. Då är det 5 Wonderboy några längder före 3 Yoda T Dream. 5 Wonderboy några längder före nummer 3 Yoda T Dream. Allt jämt nummer 5 Wonderboy. Säker ledning före nummer 3 Yoda T Dream. Nummer 5 Wonderboy. Kvällens andra lopp går till Danmark och till Stenhjul med Wonderboy. Grattis! Tack ska du ha. En riktigt bra prestation det här. Ja, men det är en bra häst. Han har gått bra i alla starten. Fick köra ett dåligt med honom i skiv. Sist var det långt här. Han hade dåligt läge. Så det är en fin häst. Det var en säker vinst. Det blev det, ja. Du har ju Decadent K med dig också. Bara gått bra på Jägersro på slutet. Han går nästan alltid jämn och fina löp. Det är klart det kan bli svårt i dag för andra räcke, men vi prövar i alla fall. Mm. Take them. Var fin i söndags. Kanonfin. Vad tänker du närmast när det gäller Take them nu? Ja, men det är finalen i silver där i elitloppsmeetingen, och jag hoppas så att vi kan vara lite med där också. Grattis till Sten. Tack så mycket. Stenhjul och Wonderboy vinner kvällens andra lopp.